På jakt efter bättre livskvalitet ville vi lämna stan och bosätta oss på landsbygden. Och vi hade verkligen tur, för där hittade vi vårt drömhem. Att renovera ett sånt gammalt hus och förvandla det till ett modernt hem var jättespännande för oss som arkitekter. Som proffs förstår vi hur renoveringsarbeten fungerar, men ljusdesignen var en utmaning. Därför tycker jag att smarta hem är så spännande. För mig är det inte bara viktigt att ha smart sällskap, utan även smart teknik. Produkterna från Ledvance är jätteenkla att konfigurera. Jag gillar verkligen att du kan utöka systemet och att det är så lätt att använda. Och det bästa är att det fungerar med ditt befintliga wifi.